Ja, hörni, i år är det ju 40 år sedan man introducerade allemansfonderna. Och det har ju grunden till en väldigt framgångsrik sparkultur i Sverige. Och efter allemansfonderna så har det följts en rad med olika politiska initiativ som har stärkt sparandet i Sverige. Vi har haft IPS och vi har haft K-försäkring och allt möjligt. Och idag har vi en av Europas absolut starkaste sparkulturer. Många runt om i Europa tittar ju på den svenska marknaden för att liksom få inspiration till hur man ska kunna utveckla kapitalmarknadsunionen, som man kallar det på EU-nivå. Och det här är ju väldigt roligt för oss, men vad är det som har gjort att vi står där vi står idag och hur ska vi bevara och utveckla det? Jag heter Fredrik Nordström och är VD på Fondbolagens Förening. Och idag så har vi samlats här för att prata om denna viktiga och spännande fråga, såklart. Och till vår hjälp så har vi då Fredrik Pettersson. Ska vi säga, nu har jag också förberett lite bilder här som jag håller koll på. Vi har Fredrik Pettersson som är vice VD och chefsanalytiker på Fondbolagens Förening som ska gå igenom lite statistik. Och sen har vi en eminent panel för att diskutera de här frågorna, hur man ska se på sparande och framförallt en ISK-reform som regeringen har föreslagit. Så med det tycker jag vi kickar igång. Jo, jag ska ta lite praktiska grejer också. Vi spelar in, så är det någon som inte vill vara med så vänder inte mot filmkameran eller säg till i efterhand så får vi försöka klippa bort. Vi tänker lägga ut i efterhand om inte någon gör en jättetabbe här framme så vi behöver gå in och klippa och sådär. Men så i alla fall är tanken. Vi tänkte sikta på en timme så vi är färdiga vid 10. Vi kan väl ta frågor under tiden. Om det är någon som har liksom starka åsikter och vill göra ett inlägg så försök begränsa det lite mer till frågor kanske. Så att ni hjälper mig att hålla ordning på tid och ämne i alla fall. Men med det, då kör vi igång. Fredrik, varsågod. Jag tänkte inleda med ett par saker som då vi tycker särskiljer den svenska fondmarknaden. Den första är då att 7 av 10 i Sverige sparar i fonder privat. Det är liksom en ganska ovanlig siffra. I många länder så är det liksom ingen hushållsprodukt, utan det är kanske mer institutioner som använder fonder. Men här i Sverige är det en hushållsprodukt. Det är också så att tar man med liksom tjänstepension, då kan man välja fonder i vissa avtal. Och gör man det så är det 8 av 10. Och sen har vi då premiepensionen som gör att det blir 10 av 10 vuxna som har fonder. Det som också är lite speciellt är att ni ser här liksom på män och kvinnor, så det är lika vanligt att man fondsparar bland män som bland kvinnor, vilket också är ovanligt för många sparformer. Även om vi tittar då på det är så här att det här är då en vad säger man, urvalsundersökning. Men vi har även fått hjälp då och titta på registerdata av Daniel Waldenström. Då kan man se att men de här siffrorna bekräftas ungefär. Där kan man även se då att det är relativt utbrett oavsett om man bor på storstäder, mindre städer, landsbygd och så också, som är intressant att se. En annan sak som utmärker Sverige, det är att fonder utgör en ganska stor del av hushållens finansiella tillgångar. 1980, då var det 0,3% som fanns i fondsparande. Då låg den största delen på sparkonto. Går vi till idag då, 2023 är det här. Om man slår ihop allt fondsparande, då blir det över 40% av hushållens tillgångar som ligger i fonder. Ska säga, då har jag tagit bort bostadsrättsandelar och onoterade aktier, så det här är liksom mer sparformer. Också intressant som inte syns här, det är att av det här fondsparandet, jämför man med andra länder, så vi har en väldigt stor del i aktiefonder. I många länder så är det räntefonder som för man är lite mer inte så villig att ta risk. Men vad är det då som har lett till att det ser ut så här idag? Ja, vi skulle ju vilja hävda att det är det ju för att fonder är en enkel och bra sparform. Men det är också ett antal kloka politiska initiativ som har bidragit. Och det första jag skulle vilja lyfta fram, det är då allemansfonderna som lanserades då, som Fredrik sa, 1984. Det som man gjorde var att man sa att om fonderna köpte svenska aktier
då blir avkastningen skattefri för spararna. Och som vi ser så här är då totala, vad ska man säga, totala fondmarknaden 1979. Ja, det var inte så mycket att skryta med, det var 1 miljard som fanns. Och sen så ökade det här då under de här kommande 10 åren till drygt 150 miljarder. Och antalet fonder då gick från 24 tror jag vi hade där, 79 till då ungefär 270. Och samtidigt så, nu har jag inte exakt siffror sådär, men samma år, men ungefär 70 000 sparare hade vi i början av den här perioden. Och vid slutet av perioden så hade vi 1,7 miljoner sparare. Så att det var liksom allemansfonderna som hjälpte till med det här. Och de fick ju kraftig hjälp också av att börsen gick ju fantastiskt bra här under 80-talet. Sen har vi haft, som Fredrik nämnde, lite olika. Det har kommit K-försäkring, vi har haft IPS, om någon som kommer ihåg det där, som är borta igen då, att man fick lite hjälp till att, eller avdrag för att spara till pensionen, premiepensionen. Men jag skulle hoppa till investeringssparkontot. Det introducerades då 2012 och syftet var då, om man läser proposition, var att förenkla deklarationen, framförallt för aktier då. Fonder var ganska enkelt redan att deklarera för, men aktier var ganska svårt då att deklarera. Och sen så då när man la det här liksom, man gjorde ju, det är en schablon det är en schablonbeskattning istället för skatt på vinst. Och med det ville man då motverka inlåsningseffekter. Så om du inte var nöjd med ditt sparande ska du inte sitta kvar för att du har en vinst, utan då ska du kunna byta mellan olika institut, mellan sparformer. Och det är liksom, det var liksom huvudorsaken. Tyvärr så finns det ju ingen så här jättebra officiell statistik på det här, men om man går till Skatteverket så kan man titta på hur har det liksom, vad har hänt här? Hur många sparar? Och då kan man titta på antal unika sparare och det har då växt till, ja, 3,7 miljoner sparare på de här, vad blir det? Ja, under de här åren som det har funnits. Och sen så kan man då i alla fall uppskatta kapitalet genom att dela då den schablonintäkt som man har betalt in, delat på skattesatsen, och då får man upp att, ja, men någonstans där 1 700 miljarder finns idag på investeringssparkonto. Återigen, vi vet inte exakt hur mycket, vad ligger det här i? Från Fondbolagens förenings sida så försöker vi mäta från våra medlemmar, då får de liksom hjälpa till och hur mycket i fonder. Så jag skulle säga att drygt hälften, kanske 60%, kanske ligger i fonder och resten är förmodligen då enskilda aktier. Sen som Fredrik nämnde så finns det ju liksom, det finns ju en vilja i Europa på senare år att man ska liksom, det ska bli mer, hushållen ska ta större del av kapital, vara med på kapitalmarknaden. Det finns initiativ som säger att man tycker att det är svårt för små och medelstora företag att få kapital, och då vill man ta hjälp av hushållen. Så CMU, Retail Investment Strategy, man säger att liksom EU household have low participation in capital markets, och sen så säger man the fees investors pay are not always value for money. Så man har startat ett antal initiativ. Och då kan man titta liksom hur ser det ut mellan olika länder? Ja, alltså Sverige kommer fram ganska bra. Om man tar då, här är CME ratio, det är alltså om du summerar alla tillgångar som ligger på kapitalmarknaderna och så delar man det med hushållens tillgångar på sparkonto. Du ska ha en hög siffra här och då är Sverige, Danmark, Nederländerna och UK sticker ut. Och det här då med avgifterna, där är också Sverige för fonderna, där ligger vi också i framkant och när det gäller så att säga att ha konkurrenskraftiga avgifter. Aktiefonder, blandfonder, obligationsfonder, vi ligger bland de lägsta. Vi har bland de lägsta avgifterna.
Och för att sammanfatta så har det här lett då till att den svenska fondmarknaden uppgår till 8 090 miljarder här när vi sammanfattar det här i juli 2024. Och det är intressant att se det om man då gör ett litet försök att säga, men vad är det här för pengar? Ja, om jag summerar allting som har satts in sedan 1979 så är det 28% av förmögenheten. Och som sagt, hela 72% är då den avkastning spararna har fått. Och med det så skulle jag vilja lämna över. Är det någon som har några frågor? Det är intressant också med avgifts, det slog mig faktiskt nu, men den här avgiftstabellen, där är ju de länderna med lägst avgifter också de som leder den här ligan med det där CMI-indexet som vi hade. Så att de mest välutvecklade sparmarknaderna har lägst avgifter. Okej, välkomna upp Edvard och Elinor och Daniel, så ska vi prata lite mer med er om sparandet. Får ni plats här? Ja, Edvard, du är ju ordförande i finansutskottet från Moderaterna. Daniel, du är professor i nationalekonomi och har tittat rätt mycket på i din forskning på förmögenhetsfördelning och sådana saker. Och Elinor, du är en stark debattör inom finanspolitiken och också nu får vi höra dina åsikter även kring ISK förhoppningsvis. Så att jag tänkte, och du är verksam då på Arena Idé. Jag tänkte börja med dig. Edvard, skulle inte du kunna berätta lite om den här ISK-reformen där regeringen har lagt fram ett förslag till riksdagen? Nej, men kort, och det här känner ni ju till, men vi gör nu två steg, de första 300 000 kronorna skattefria på ISK-kontot. Och allt det handlar ju egentligen om samma rörelse som vi har påbörjat. Det finns ju några saker som gör att vi får ett ganska brett folksparande i Sverige med lite högre risk. Det vill säga att man både lånar ut pengar till näringslivet, men man får också vara med och dela frukterna av det näringslivet skapar. Så att det är en win-win så att säga, både för samhälle, medborgare och näringsliv i detta. Och det här är ytterligare ett sätt att sänka trösklarna. Det ska vara enkelt för den enskilde, inte krångligt att spara i aktier och ta del av de vinster som den privata marknaden faktiskt erbjuder. Men också i den andra änden göra det skattemässigt ganska fördelaktigt från början. Och man kan ju göra, vi har nog fått kritik både från höger och vänster för det vi gör just nu. Och då brukar man kanske ligga hyggligt rätt i alla fall, tänker jag. Dels så skulle en del vilja att vi sänker skatten på allting så att de med riktigt mycket pengar får ta del av detta. För de tycker inte att de får någon skattesänkning alls av det här. Och samtidigt så tycker en del att man inte alls borde använda pengarna till att uppmuntra sparande hos människor. Men det här ökar ju incitamenten att spara ganska små belopp, för det vet ju alla här inne. Att ganska små belopp sparade över lång tid blir ju en riktigt, riktigt bra buffert för människor, även om det bara är någon hundralapp eller en hundralapp. Det här gör att barn får en riktigt, riktigt bra start i livet. Vuxna kan spara till kapital. Vi har också den här skillnaden mellan män och kvinnor i hur mycket risk man tar och hur mycket man sparar över tid och så vidare. Så att det här är en del i en ganska bred palett av åtgärder som har gjort genom åren. Och jag tror att de länder som visades här, de länder som har uppmuntrat en bred del av befolkningen att spara just i den här typen av fonder eller direkt i aktier, också har jobbat med förenklad lagstiftning, transparens och så vidare. Det avspeglar sig också i fondavgifter och mycket annat. Det här är ju ett av de förslagen som har kommit fram på sparområdet, men det har ju också en hel del åtstramningar vad gäller avdragsrätten för blankolån och sådana saker. Ska man se det här som ett paket och hur blir det väldigt stor omställning från lånande till sparande så att säga? Ser man det här som en helhet eller hur har man tänkt när man lägger fram förslagen tror du? Ja, men här, så här, lån är ju i sak inte dåligt om man lånar till rätt saker. Man köper ett boende och väldigt mycket annat. De här dyra blankolånen är i grund och botten dåliga. En del av de förslag vi nu går fram med påbörjade den förra regeringen i utredningar. Vi går vidare med en del andra saker, täcks in av lite annat. Men ganska brett så försöker vi just nu dels få bort de här rena ockerräntorna. Så att jag tror att det vi gör sammantaget ändå kommer att gynna enskilda. Det vill säga, vi flyttar över fokus snarare mot sparande än att man ska låna. Nu pratar vi konsument, alltså blankolån och den typen av konsumentkrediter.
och istället liksom premiera sparande. Men samtidigt ska man komma ihåg att de som sitter då i de här skuldfällorna och betalar extremt höga räntor, det försöker vi nu också städa upp. Men det tror jag det kommer nog ganska brett stöd i riksdagen. För det tror jag också de på vänstersidan tycker att det här har inte blivit bra. Så att där försöker vi nu få bort att vi har liksom lån där man betalar ja, men 40% ränta på. Och många av de här kreditinstituten som lånar till ekonomiskt svaga grupper, de har ju inte tänkt att tjäna pengar på räntan, utan de tjänar pengar på det jag brukar kalla krånglet som uppstår för enskilda. Och det där behöver liksom städas bort. Och snarare liksom premiera sparande, städa bort det där, få tak i den ränta som man tvingas betala och att man inte ska betala mer än det som man faktiskt har lånat och så vidare. Eller inte för mycket mer än det man har lånat, det här grundbeloppet. Så att vi gör en hel del saker som förbättrar för dem som har hamnat tokigt till. Men vi styr också om mot mera sparande. Jag tror att det är en rimlig rörelse att göra i ett land som Sverige. Elinor, är det här rätt reform att sänka skatten på ISK-sparandet? Nej, det skulle jag inte säga att det är, och det beror väl på flera saker. Till att börja med så råder det ju ingen debatt om huruvida vi ska stimulera sparande i Sverige. Det är såklart positivt att hushållen sparar och att man kan skapa sig en buffert. Däremot så har vi ju uppnått väldigt mycket av det som allemansfonderna och ISK ville uppnå, det vill säga få ett brett folkspar. Vi har redan 3,5 miljoner som har ett ISK. Så det är liksom inte så att den här tröskeln är jättehög i dagsläget. Bevisligen inte så är det här en ganska förmånlig sparform. Och den har ju snarare utvecklats till en kattlucka i kapitalbeskattningen. Och det här innebär ju också att det här förslaget framför allt gynnar dem med större förmögenheter och stark liksom kunskap om skattesystemet och om aktier. Så att när man har den här typen av platt skatt på ISK, så de som tar liksom hög risk, de gynnas ju av det, medan de som är mer försiktiga gynnas inte. Så att jag tycker att liksom invändningen mot ISK som konstruktion och invändningen mot det här förslaget handlar ju om vilka grupper som framför allt gynnas. Och att vi borde ha en beskattning som helt enkelt beskattar vinst och inte beskattar förlust. Det är en skevhet i det här systemet som jag ser det. Och om vi tittar rent konjunkturellt var vi befinner oss nu, så har vi en låg inflation, vi har hög arbetslöshet, vi vill få igång ekonomin. Då är det ju snarare ökad konsumtion som vi vill uppmuntra snarare än ökat sparande om vi ska titta på det ur ett liksom krasst ekonomiskt perspektiv. Så, då är det fel att liksom uppmuntra sparande i ett läge där vi har nästan desinflation eller deflation på väldigt många produkter. Så att, Men den här frågan, liksom om man ser på hur kan man genomföra en sparreform som ska gynna sparande utan att man gynnar de som redan har ett sparande? Finns det något alternativ till Ja, det då skulle här? vi gå och laborera. Man skulle ju kunna säga att det ska träffa nysparare. Man kan också, som jag tycker att man borde övergå till en beskattning som mer beskattar vinsten och inte förlusterna. Det skulle vara renare och det skulle liksom utjämna då förutsättningarna mellan sparare som har olika mycket kunskap om hur det här systemet fungerar. Sen så handlar det ju om såklart att stärka inkomsterna, inte minst i de befolkningsgrupper som har låga inkomster idag. Och då handlar det ju om de som jobbar i välfärden, det handlar om de som står på ICA, det handlar om lagerarbetare, det handlar om liksom vanliga arbetare som bär upp den svenska ekonomin. Det är deras inkomster som måste stärkas i det här läget, inte de högavlönade grupperna. Jag tycker såklart att det är jättehärligt med en höjd brytpunkt, men jag kan ju känna när jag lämnar mina barn på förskolan att hellre att mina barns förskollärare får en extra slant i plånboken och känner att hon vill jobba kvar med mina barn i förskolan än att jag ska få den avlastningen. Så att jag tänker att för alla oss här i rummet, jag tror väldigt många gynnas av den politik som regeringen nu för. Men frågan är det rätt för samhället som helhet? Och jag tror väldigt mycket av den här höga sparkvoten ju förklaras också av att vi faktiskt är en hyfsat rik befolkning. Alltså relativt sett, även om utvecklingen gått åt fel håll vad gäller inkomstklyftorna, så har vi det gott ställt i Sverige jämfört med andra länder. Och det är såklart att det också syns i hushållens tillgångar och i hushållens riskbenägenhet och aktiesparande och kunskaper och så. Så att det är ju framför allt från grunden man måste jobba, tror jag, om man vill öka sparandet. Daniel, hur ser du på, du har intervjuer i någon tidning häromdagen, eller kanske på Ekot, hur ser du på, har du någon kommentar kring just fördelningspolitiken?
eller fördelningspolitiska effekter av sparandet sånt här. Hur ser du på den här reformen? Slår den rätt eller skulle man gjort någonting annat? Jag kan se den här reformen på flera sätt. När den kom till i debatten, det var ju under valrörelsen. Jag satt i ekonomiska rådet för finansministern då och jag och flera kände att det var många utspel som kom som ville få momentum, få uppmärksamhet, kanske väljarstöd. Och när det gäller kapitalbeskattning så är det ett lapptäcke redan sedan tidigare. Hur vi beskattar olika sorters kapitalinkomster. Och ju enhetligare vi beskattar dem, desto bättre. Och här kom då en ytterligare lapp i det lapptäcket. Och det tyckte jag var ett problem. Och det tycker jag fortfarande är ett problem. Det finns såklart en massa godtycklighet kring 300 000 som någon sorts gräns och sådär. Men jag tycker att när det gäller ISK, som jag tidigare också har varit ganska skeptisk emot i det här lapptäckesbilden, så har jag liksom lite också böjt mig för det faktum som Fredrik och Anders där, Pettersson visade, vilken formidabel succé ISK har varit i Sverige bland vanliga svenska medborgare. Alltså det är väldigt få reformer som har fått ett sådant gensvar. Och jag böjer mig för den drivkraften och den attraktionskraften som ISK som sparform har. Det är lätt att hantera. Det som Fredrik visade är att nästan alla sparar, men inte faktiskt riktigt alla, och inte riktigt alla har en ISK. Jag tror att de grupper som fortfarande inte har det, framförallt nyanlända, folk som står längst bort från den reglerade ekonomin. Och skulle vi med en sån här reform bara minska tröskeln lite grann för några av dem, det som Edvard hoppas på, det är en väldigt stor vinst för de grupperna. Det är en ganska liten kostnad trots allt, och det finns en ganska stor uppsida. Det kan jag känna rent sån här spontant med den här ISK. Ett sista medskick är att när man har en ISK så är det väldigt viktigt att man skapar liksom dynamik och konkurrens. Det finns fortfarande ganska mycket inlåsningar. Väljer ISK hos en viss aktör, ett finansiellt institut, och det är liksom bunden lite till det institutets produkter. Här tycker jag man kan fundera som reglerare. Kan vi ytterligare förbättra ISK och sparandemarknaden genom att öppna upp för rörlighet även mellan olika instituts produkter inom ramen för en samma ISK? Alltså på något sätt lite som vi ser idag med låneräntor, man kan bolånens transparens och så. Men så att det är ingen enhetlig bild. Det finns massa problematiska ingångsvärden i det här. Men det finns möjliga uppsidor som kan bli väldigt gynnsamma på lång sikt. Men jag tänker så här, jag kan hålla med om att det blir liksom ett lapptäcke med olika regleringar på det här sättet. Men ett starkt argument tycker jag i alla fall, det är liksom när vi tänker tillbaka till allemansfonderna, då var ju det en tydlig signalvärde. Det var något som man liksom satt vid frukostbordet och man snackade över kafferasten på jobbet, att det här är the shit, det här är en väldigt bra grej liksom. Det fanns ett varumärke som var given av lagstiftningen kring det här. Nu har vi lite grann samma sak. Har inte det är lite det som du säger. Är det det som ursäktar kostnaden av att ha ett lapptäcke så att säga i skattesystemet? Men lite en sån här lättrörlighet i beskattningen är positiv. Alltså, det är inte one size fits all. Särskilt inom kapitalbeskattning som är mycket knepigare än en arbetsinkomstbeskattning på det sättet. Fondsparandet i sig, och det säger jag inte bara för att jag sitter här, det är ju en fantastisk framgångssaga Nu förstår ni varför han är med på Ja, men faktiskt. Jag blir nästan lite för min gamla förfader P.P. Waldenström som grundade Missionsförbundet. Alltså, det här har vi ju demokratiserat finansmarknaden. Det är ju helt otroligt hur vi kan få tillgång till de här potentiella avkastningarna utan att vara experter. Vi får riskspridning men till en hög avkastning. Och det är ju en av de stora poängerna med de här allemanssparsreformerna, och dessutom vilken fantastisk timing med den omreglering, förbättring av världsekonomin som vi såg under 80-90-talen och 2000-talen med teknologisk utveckling, globalisering, som vi har gett en enorm skjuts åt alla de som har satt sina pengar där. Så att på det sättet, sen kan man ju då när det gäller ISK, om vi bara ska uppehålla oss där, det är en begränsning när det gäller vilken sorts produkter som kan finnas. Och att skattesubventionera noterade aktier, medan onoterade aktier, den typen av väldigt viktig del av svensk näringsliv och den långsiktighet som finns i de företagen som inte då kan få del av den typen av eventuella skattesubventioner.
det kan ju skapa en viss obalans i också vilka signaler man ser, vilken sorts ägande är viktigt. Men det är en stor svår fråga. Hur, när du har invändningarna mot er fantastiska reformer, vad säger du om dem? Ja, men till att börja med tror jag man alltid som politiker, även om det inte låter så i debatten, man ska alltid våga. För om man inte hade vågat allemansfonden, om man inte hade vågat ISK, då hade Sverige varit som alla andra länder ute i Europa i praktiken. Och då hade vi inte haft den här utvecklingen, förmögenhetstillväxt för vanliga svenska hushåll. Jag brukar tänka på min mosters man som liksom jobbade på Skogaholm som bagare med högst medioker svensk lön och tillsammans med dessa sina kollegor, nu var de socialdemokrater så jag ska inte gå in vad de mer hade för föreningar och klubbar där, men så här, de startade liksom en aktieklubb ihop vilket gjorde att de fick ganska mycket pengar över på ganska låga löner och de gjorde det här över tid, de var intresserade av samhällsutveckling, så jag växte upp i socialdemokratisk miljö där man pratade väldigt mycket om att det är bra att det går bra för svenska företag. Det var en ganska spännande liksom uppväxt i det. Så att, nej men så här, det är klart, den reformen vi nu gör, den träffar 3 av 4 svenska sparare som redan finns inne på ISK. Det tror jag i grund och botten är bra. De flesta har sparat liksom ganska små belopp, men som blir lite större belopp som man kommer att kunna nyttja till att köpa första bostad och väldigt mycket annat. Det andra är precis det som Daniel är inne på. Det är också att hitta nya sätt att nå människor som inte ännu använder de här sparformerna. Och det är lite kulturellt. Ibland tänker vi svenskar att vi är, liksom, vi är mitten. Vi är mitten av världen. Och det är vi ju inte. Vi är ju en outlier i väldigt många olika saker. Vad det gäller värderingar, vad det gäller den här. Jag menar, en befolkning som är liksom trygghetsnarkomaner är en del. Otroligt riskbenägna med sitt sparande i en annan del. Det är otroligt fantastiskt. Jag tror att de två sakerna på riktigt hänger ihop. Det vill säga den tryggheten som gör att man sen kan faktiskt ta risk i sitt sparande. Och det här är i grund och botten bra. Kan vi få in nya personer i den här typen av sparformer så kommer vi att frigöra kapital till svensk näringsliv primärt. Men vi kommer också få ännu fler människor som får ta del av den värdeutveckling som företagarna kan skapa. Men sen får man ju fortsätta utveckla. Daniel är inne på det. Det är klart att när man skapar asymmetri så kan man ju också skapa någon form av utveckling. Det är det du säger nu, att du är glad över resultatet, men det finns en del saker till som borde finnas. Och det är ju jätteskönt. Det innebär ju att det finns liksom fortsatt önskemål på politisk drivkraft att fortsätta utveckla redan väl fungerande kapitalmarknader. Och där har ju både röda och blåa regeringar faktiskt mycket. Man kan ta cred tillsammans för att vi liksom har skapat den här rörelsen i den här riktningen. Och det tycker jag i grund och botten är bra. Från allemansfonder, från liksom skapa transparens och så vidare till liksom den här otroliga utvecklingen. För det tyckte jag var ganska fantastiskt att se. Av det totala beloppet så är det ju lite drygt en fjärdedel som man faktiskt har satt in. Det andra är ju pengar som har jobbat och skapat ännu mer. Så att säga, därför att det har gått bra för de här företagen. Elinor, du var lite inne på tajmingen. Att det liksom, nu är inte jag makroekonom på det där sättet så jag kan bedöma tajmingen när vi ska gasa eller bromsa. Men ska vi använda den här typen av finanspolitiska instrument till att styra penningpolitik eller liksom styra penningpolitiska mål som inflation och så vidare? Ja, nu kommer det. Ja, jag vet, jag kan nämna, du har ju skrivit en bok som berör lite grann de här ämnena också. Absolut. Vad siktar jag där nu? jag tror att finanspolitiken har väldigt starka instrument för att hantera efterfrågan i ekonomin. Och det här är ju någonting som inte bara jag lyfter, utan det här är ju en diskurs som förändras nu internationellt. Vi har långtidsutredningen som pekar på liknande slutsatser. Vi har pandemin som en lärdom där vi såg att de finanspolitiska åtgärderna som vidtogs, de var tvärt emot vad uppfattningarna var innan, snabbfotade och träffsäkra. Medan penningpolitiken är ganska trubbig och verkar med stor eftersläpning. Och här har vi haft en inflationsperiod som framförallt har drivits av utbudsfaktorer. Då hade det varit bättre om finanspolitiken hade gått in och till exempel försökt reglera elpriset tidigt för att liksom stoppa inflationen från att spridas i hela ekonomin. Länder som gjorde den typen av åtgärder lyckades bättre än Sverige att få ner inflationen snabbt. Så att här finns det absolut mycket som finanspolitiken skulle kunna göra. Och man kan använda både då uppmuntran till att spara i tider då det råder hög inflation som det har varit då till exempel.
eller till att spendera mer genom, ja, skattesänkningar är ju en del, men man kan ju också tänka sig att man satsar på välfärden, man satsar på grupper som har en, som ekonomer gillar att kalla det, högre marginell konsumtionsbenägenhet, det vill säga man har det tufft. Och får man en förstärkning av inkomsten så kommer man i första hand liksom köpa nya vinterskor till barnen, inte liksom lägga det på kontot. Och här har ju tyvärr då regeringen valt en linje, inte bara i ISK-frågan utan även i de här skattesänkningarna och dess profil, som framför allt gynnar de grupper som då snarare lägger de där pengarna på hög än spenderar dem i ekonomin i ett läge där svensk efterfrågan verkligen behöver stimulanser. Så att här skulle man ju behövt vända på steken och haft en mer progressiv profil, både såklart ur värderings- och jämlikhetssynpunkt, men också ur ekonomisk synvinkel i termer av att vi behöver få igång ekonomin i det här läget. Och sen kan jag bara tycka, Daniel, du sa det här att det är populärt. Jag menar, det är klart, skulle vi sänka inkomstskatterna till 3%, skulle det vara poppis? Ja, det är klart folk skulle gilla det. Sen skulle man kanske inte gilla effekterna av det, att så radikalt minska intäkterna till statskassan och de åtstramningar som det skulle innebära i de offentliga tjänster som vi räknar med. Så att här behöver vi ha med sig de två sakerna. Och en stor del av den inkomstojämlikhet som har vuxit fram beror ju på att inkomster från kapital har en annan, mer förmånlig beskattning än inkomster från arbete. Och det här leder till helt felaktiga incitament. Du och jag var i paneldiskussion här om veckan och vi var åtminstone liksom överens i vårt moraliserande över dagens ungdom som tänker att man ska bli rika på ett ISK snarare än på att liksom jobba. Alltså att vi tänker liksom att kapital ska liksom jobba åt oss. Det är ju liksom en bisarr utveckling, men den är ju också samtidigt logisk om man tittar på hur beskattningen ser ut, där det är väldigt gynnat att ha kapitalinkomster för arbetsinkomster. Och det kommer få liksom långsiktigt väldigt negativa effekter, tror jag, om folk tror att man inte behöver jobba för att tjäna pengar. Ja, det tror jag du har rätt i. Vi är också överens om det, Daniel. Hur ser du på de här? Du har ju varit med som rådgivare åt regeringar. Hur ser du på frågan att man använder liksom finanspolitiken mer utifrån penningpolitiskt syfte, så att säga, att man liksom styr inflationsförväntningar och inflationen? Ja, men där sätter jag, så säger jag nej. Ja. Jag försökte bemöta den långtidsutredningen som kom i december. Nu kanske det har gått en generation sedan finanskrisen på början på 90-talet, när vi fick betala dyrt för just den sortens politik under 70- och 80-talen. Nu, låt oss påminna oss om det. Elinor säger att vi hade en träffsäkerhet i våra ingrepp i Sverige under pandemin. Det stämmer rätt väl. Vi gjorde ganska bra, men det var framför allt för att vi gjorde ganska lite. Tittar vi på kontinenten så gjorde man desto mer. Frankrikes statsskuld ökade med 20% av BNP under ett år. Utan liksom att det här egentligen hade några direkta finanspolitiska effekter, mer än att det var en viktig komponent i inflationschocken som sen kom. Man öste pengar med människor som var inlåsta. Sen när de släpptes ut så började de spendera på det lilla minskade utbudet som också de här nedstängningspolitiken hade orsakat i den globala ekonomin. Det skapade inflationen. Och har fransmännen lärt sig, nej, men nu ser vi precis att nu har de en ytterligare budgetunderskott på 5% av BNP. Alltså, vi ska inte bli alltför liksom övermodiga när det gäller den saken. Jag tror att Elinor säger många viktiga saker och en del saker som man kan diskutera när det gäller prisregleringar till exempel. Och det här, jag menar, vad är rätt pris? Är vi för högt betalda i det här rummet eller inte? Vår bästa gissning är ju det som någon annan är villig att betala för det vi har att erbjuda eller de produkter på marknaden. Egentligen kan jag tycka även det som ett medskick till de här blankolånen som Jag vi trodde du för. skulle säga att jag var överbetald. Ja. Den högsta nivån är när någon betalar för egna privata pengar, Ja. men offentliga medel, där är det lite luddigare renat, kan jag säga. Men blankolånen som ett naturligt jätteproblematiskt, många problematiska utfall, det är vuxna människor som frivilligt tar de här lånen och är villiga att betala de höga priserna. Jag menar, vad är rätt pris och så? Jag kan förstå att om vi andra som står för notan, men det blir alltså det är en sån här beroende, liksom drogberoende problematik situationer och den typen. Men den typen av
angränsande överförmynderiaspekter är någonting som man bör diskutera. Det kanske inte kommer att diskuteras eftersom alla partier håller med om det där. Jag tänkte också bara säga en sista grej. Ja, kapitalinkomster har blivit en viktig del i Sverige över tid, och den har pådrivit den ökade inkomstskillnad som finns i den svenska ekonomin. Beskattningen är inte säkert att den är huvudpoängen. Faktum är att det mesta drivs av att kapitalinkomster totalt sett har blivit viktigare inom ramen för hushållens inkomster. Som en del i att vi har fått bättre fungerande kapitalmarknader, näringsliv. Alltså inte minst i globalisering, där Kina kom in som en extrem aktör och har boostat våran tillväxt enormt. Vi har haft en period där vi har haft väldigt höga kapitalinkomster. Det har varit en väldigt positiv del för Sverige. Vi får mer kapital för att investera, för att starta jobb, starta företag, anställa och faktiskt betala skatt. Så på något sätt, låt oss inte vara alltför liksom ensidiga. Ja, men det finns ju en global utveckling, men det finns ju också en politisk utveckling som har förstärkt detta. Man har tagit bort fastighetsskatten, man har tagit bort förmögenhetsskatten, man har infört ISK, man har infört RUT och ROT, man har infört ränteavdrag. Alltså man har ju liksom staplat skattesänkningar på varandra som har förstärkt. Gud, ursäkta mig. Vad drygt. Som har förstärkt den här utvecklingen. Jag menar, det ser ju du också i din forskning. Ja, du nämner olika sorters skatter och de har olika effekter. Men det är klart att det här är, det är en annan lärdom, det tycker jag i alla fall historiskt. Att vi har gått från 80-talets väldigt, väldigt extrema beskattning, särskilt i Sverige. När vi hade en skattekvot på över 50%, eller kring 50%, och marginalskatter började på 80-talet på 90%. Så att det är klart att det är en lärdom kring det. Men sen var den politiska processen hamnar och vad man ska satsa på, det är därför vi går och röstar. Det är det som sådana som ni får besluta om. Vi var nere på en sån här Eurofi, heter det, en konferens i Budapest, för de är ordförandeland inom EU. Och det som är slående nu när kommissionen börjar forma sig och sitt arbete och så vidare, det är ju liksom vilka frågor man pratar om. Och här har man ju ett antal olika underlag, diskussionsunderlag. Den här lätta rapporten som kom i våras, Draghi har skrivit en rapport och så vidare. Och alla de här är ju, varnar man ju för en låg tillväxt, apropå liksom vad kapitalinkomsterna har gjort för Kina och globaliseringen. Kanske lite mer geopolitisk konfrontation även med USA, med biltullar och allt som vi har sett i tidigare administrationer och sånt där. Och det här RIS-paket, eller vad heter det, IRA-paketet man har där borta. Och då vill man ju liksom styra kapitalet lite grann, man får intrycket av det, till Europa. Lite grann som Fredrik sa, att när vi startade allemansfonderna, då var det svenska aktier. Vi hade en skattegynne, vi tog skattepengar och finansierade sparande för investeringar i svenska aktier. Här har man då lite liknande idéer på EU-nivå, trots att då skatten är fortfarande nationell, så jag vet inte om man kommer komma överens om det där på sikt. Ja. Men man skickar 300 miljarder euro till USA, och det är mycket för att man indexerar fonder, och det är mycket amerikanska aktier i globala index och så vidare. Men och jag kan känna sig ibland att vi sitter på passagerarsätet när det gäller EU. Vi försöker aldrig använda EU till att lösa våra problem och de utmaningar vi har. Hur ska vi förhålla oss? Det finns ju en risk att de hittar på en massa saker som också inskränker den svenska marknaden som ju har varit framgångsrik. Hur ska vi förhålla oss till EU när de ser de utmaningar, försöker lösa de problem som vi har löst sedan början på 80-talet då? Har du några idéer kring det? Nej, men det är många frågor i det. Ja. Så här, vi är ju mitt i den processen just nu, bara för att säga. Det som är lite glädjande ändå i sammanhanget är ju att man tittar ju specifikt på Sverige. Till viss del Danmark också. Det är klart att vi har ju välutvecklade kapitalmarknader, och vi har rimlig beskattning, vi har bra med transparens, vi har enkla regelverk, det är enkelt för en enskilde att deklarera och så vidare. Vi var med finansutskottet i Baltikum här nu bara för, vad blir det, en och en halv vecka sedan. Och de har jätteproblem, apropå när är det rätt konjunkturellt, om jag bara liksom snabbt går in på den, när är det rätt konjunkturellt. De har ett jätteproblem just nu.
att företag och idéer liksom kan inte liksom attrahera kapital på något sätt. Därför att det de gör är att de vänder sig till affärsbanken, och i det här fallet är det lite jobbigt som svensk, och det finns liksom 80% av marknaden är två svenska storbanker. Så att de vill dels att de ska låna ut liksom riskpengar, riskkapital till företag med idéer, och samtidigt så ska de liksom sköta regelverken där de inte tar risk. Och det här är ju så att säga oförenligt. Så att bör man liksom attrahera riskkapital i en process, för jag skulle säga att det ena är ju liksom konjunkturpolitik. Sen är ju det andra det som är svårt att mäta fram. Vad händer? Vi kan vara mitt i liksom ett ganska spännande skede, eller så är det liksom bara fortsättning på det som har varit, och det vet man aldrig förrän efteråt. Men det är klart att jag tror inte att det är dåligt att det är lätt att attrahera kapital för bra idéer. För det är ju precis det som många företag nu är i. Det är ganska dyrt att låna på marknaden. Man kräver ganska höga riskpremier och så vidare. Så att det är klart att frigör man kapital från svenska medborgare som känner att man vill vara med på den här resan, så tror jag i grund och botten att det är bra för tillväxt långsiktigt. Ja, så här, nu är jag lite färgad också av där vill jag hålla med Dan och säga, jag tror att dels ska man ta lärdomar av 90-talskrisen och de ekonomiska ramverken. Det som verkar vara fungerande är att man inte gör av med mer pengar än vad man har över tid. Så. Och de länder som gör det, de hamnar till slut i problem. Frankrike nämndes, de kommer att ha som största budgetpost nästa år. Betala statsskuldsräntor. I det läget så är det en massa debattörer i Sverige som tänker att nu är läget att låna en himla massa pengar och skuldsätta Sverige. Jag har jättesvårt att se det som liksom en rimlig lärdom. Tvärtom, ganska lite ökning av tillväxten ger ju långt mycket större belopp än att låna sig framåt. Så det som du ställer grundfrågan om, jag tror att det är så här. Vi ska vara väldigt aktiva, och det vet jag att vi är från Finansdepartementets sida med finansmarknadsministern och så vidare. I de här diskussionerna, vi är otroligt aktiva. Och det ska vi vara, för de andra har just det här fallet rätt mycket att lära av oss. Men vi ska också vara ganska restriktiva i andra delar att bygga begränsningar, för det tror jag är dåligt. Det är svårt att, och det är väl det långtidsutredning och andra när de handlar, de tror att det går att liksom fine-tuna med finanspolitiken. Det är för att många av de här nationalekonomerna, de sitter med sina modeller och aldrig varit med i ett rum när det budgetförhandlas, oaktat färg på regeringen ska jag säga. Det är inte fine-tuning på det sättet, utan det är ganska stora rörelser. Sen pågår det en nyttig diskussion med samspel mellan finans och penningpolitik. Där tror jag man kan lära sig mycket av lång period med väldigt låg ränta och till och med minusränta under en period. Men i grund och botten så tror jag inte att man ska försöka finlira det där, utan några ganska tråkiga saker verkar vara rätt bra. Det vill säga att inte skuldsätta sig över tid som land verkar vara hyggligt bra. Kanske man inte ska göra ofinansierade skattesänkningar om man ska slå sig för bröstet om att Ja, men intäkter och utgifter ska gå ihop. Det vi blir ju följer ju lite skev ramverken. helhet. Sen är det ju så, bara för att bemöta den sista då, så här, ja, dels prisregleringar, det är en annan debatt, det tror jag är en liksom dålig politik i grund och botten. Men så här, vi räknade ju upp under de här tuffa åren, det tror jag var riktigt. Det vill säga bidrag och ersättningar räknade vi upp fullt. Det vill säga man kompenserades för den höga inflationen. Svenska löntagare och svenska pensionärer kompenserades inte på samma sätt. Det är det vi försöker justera just nu, och jag tror att det är rätt och rimligt att hårt arbetande människor, svenska pensionärer som har jobbat ett helt yrkesliv, jag tror att det är rimligt att även de nu får lite lättnader i plånboken helt enkelt. Ja, Men det kan man ha olika uppfattningar om, men jag tror att det är rimligt. Har vi en annan uppfattning här? Ja, men det blir ju brödsmulor till pensionärerna och till liksom undersköterskorna i relation till de skattesänkningar som man genomför för högavlönade som får liksom en hel sommarsemester extra i plånboken när man lägger ihop liksom avtrappningen, brytpunkten, ISK och så lite flygskatt för alla affärsätande män. Liksom. Alltså, det är ju en profil här, och apropå att våga, det får jag ändå ge er, alltså att ni vågar. Nej, men det gör ni ju. Det är uppenbart en ideologisk, extremt stark tro på skattesänkningar för de med högst inkomster som är vägledande här. Jag menar, jobbskatteavdragen, de utformades ju som en politik, eller åtminstone framades de som en politik för att få folk i jobb och få en bidrag till jobb. De som tjänar 180 000 i månaden, på vilket sätt ger deras 4 000 kronor i skattesänkning liksom fler folk i arbete i Sverige? Det är ju, jag menar, det är befängt, men ni vågar, det får jag absolut ge er.
Och sen Men då tycker väntar jag med en svensk vänster som går till val på att höja alla de här skatterna som vi sänker, så jag får vi tror, diskutera jag om det. tror faktiskt inte att det är liksom de stora väljarförflyttningarna finns i liksom 180 000 kronors skiktet. Nej, jag tror att det är vanliga löntagare och pensionärer som nu får lättnader. Jag tror att det är de som kommer att avgöra valet. Och de kommer inte vilja ha den politik som du nu verkar erbjuda då. Men min kritik handlar ju om fördelningen mellan de här grupperna. Vilka grupper man prioriterar i det här skattesänkningspaketet på 37 miljarder. Som alltså är mer än vad man satsade på välfärden i valåret 2022. Alltså det är en väldigt tydlig prioritering här som man gör. Och det är fine liksom. Jag tycker att det är bra att att det finns skiljelinjer i politiken. Men då är det kanske inte liksom att intäkter och utgifter ska gå ihop som ska vara liksom ens flaggskepp här. Utan jag skulle vilja komma in på en annan fråga till dig, Renault, eller har du något mer till dig? Nej, om du vill att jag ska säga något om kapitalmarknadsunionen. Ja, men gärna. För det gör jag gärna, för att det är lite därför jag är här. Men jag tycker det är spännande. Du beskriver den här situationen i Baltikum, och vi har ju då vi har en utmaning med europeisk industri och tillväxt och så vidare, och näringsliv som inte liksom växer i samma takt som i de andra länderna. Produktivitetsökningen är lite mindre. Man har identifierat att man behöver mer kapital. Och den etablerade bankfinansieringen då har begränsningar, för att det är rätt starkt regelverk som begränsar risktagningen efter 2008, som har skärpt i alla olika delar. Finanskrisen 2008. Och då är frågan så här, om vi nu har liksom bundit upp de etablerade institutionerna på kapitalmarknaden för kapitalförsörjning, då återstår hushållen. Och så vill man få in hushållen i kapitalmarknaden. Finns det några risker med att hushållen tar över den här exponeringen? Vi har ju tyckt att det var en framgångsfaktor i Sverige, det tycker jag fortfarande, med den avkastning och allting som hushållen har fått. Men finns det någon risk med att man lastar över finansieringen av ekonomin till större utsträckning direkt till hushållen? Ja, absolut. Det här är ju en intressant förskjutning som har skett i diskussionen om kapitalmarknadsunion, där man till en början hade en ganska liksom stark debatt om just de här systemiska riskerna, risken för procykliska liksom, förstärkningar om man har mer finansiering via kapitalmarknaderna, till att nu så, du nämnde Draghi och så, de här rapporterna som har lyfts fram där kapitalmarknadsunionen är liksom en viktig del i att stärka europeisk konkurrenskraft. Så att jag måste säga att jag har lite svårt att avgöra riktigt vilken fot jag ska stå på vad gäller den frågan. För att, jag kan tycka att det är viktigt att vi behåller ett ekonomiskt självbestämmande. För att i förlängningen så är det ju här en del av en helhet där vi ska integrera vår finans- och penningpolitik med Europa. Så i slutändan också införa euro. Alltså det här kapitalmarknadsunionen är förlängning av bankunionen. Och som i sin tur liksom en påbyggnad för euron. Så att det är liksom en rörelse här mot minskat demokratiskt inflytande över den ekonomiska politiken som jag är lite orolig för. Och jag är orolig för att man, det här som uttrycktes här, att liksom hushållen som vill vara med på den här resan. Alltså jag tror hushåll som sparar pengar, de vill bara få lite extra avkastning och liksom kunna ha en trygg pension eller en kontantinsats till ungarna. Jag tror inte att det finns en så mycket alltså överlagd liksom, jag ska vara med på den europeiska tillväxtresan. Jag tror inte det är så folk resonerar liksom. Utan det är ju en riskexponering här som inte är enbart av godo. Nu fortsätter jag liksom att sätta mig på kant här med alla som vill detta i rummet. Det är det som är ert jobb. Men det måste vi ändå liksom vara vaksamma på. Både vårt inflytande över ekonomiska politiken i sin helhet och att hushållen inte ska stå för mycket risk. Eller? Det är en fråga då. Får man då lägga till, alltså, när du pratar om hushållens, hur de tänker. Om man lägger till hållbarhet, tror du man har någon annan tanke där, hushållen och sparar? Jag tror att det finns någon mer medvetenhet där då, att man vill spara och låna ut pengar för att investera mer hållbart. Tror du att det ligger någon tanke Jo, i det? Det kan det nog göra, och jag tycker att det är spännande att tänka sig att man skulle kunna styra kapital till liksom positiva ändamål. Jag menar,
Edvard, du kanske kände det. Det brukar vara klassiker när man får liksom kontroll över Finansdepartementet och ser hur mycket pengar som finns i pensionssystemet. Och tänker, varför kan vi inte använda de här till liksom en massa bra satsningar? Det är väldigt olika där, vill jag bara säga. Det brukar ju ramverket annars vara en väldigt tydlig broms. Liksom, så. Men det finns ju potential här. Och då kan ju jag som gärna liksom sätta mig med verktygslådan bli lite liksom lockad av den tanken. Samtidigt så... Det finns ju nackdelar med det också. Ja, jag känner här vill jag komma in. För att, nej, det är inte alls samma känsla när vi kommer in på Finansdepartementet. Tjänstemännen påstår att alla ja, det kanske finns. Liksom, det finns säkert politiker så. Jag känner inte det och inte de jag jobbar närmast. Utan jag tror snarare att det är en risk när politiker tänker att man vet lite bättre på det området. Det är snarare lite orolig för att man ska använda pensionssystemet för att göra investeringar som inte privatkapital vill göra därför att man inte tror att det kommer att generera pengar. Jag tror att kärnkraft. Alltså, kärnkraft? Inte ens kärnkraft. Hade du Nej, jag tror inte att jag tror inte man ska investera i kärnkraft på det sättet heller. Det tror jag inte kommer att vara några större problem att göra på annat sätt. Men jag tror att där ska man hålla sig borta från den typen av investeringar eller styra på det sättet. Och samma är jag lite orolig för det som gjordes under liksom den förra perioden, om man då liksom svävar ut lite men ändå håller sig till ämnet, med gröna kreditgarantier där EU liksom uppmuntrade länderna att lägga stora, alltså statliga kreditgarantier utanför balansräkningen för att liksom styra mot investeringar som liksom tar toppen av högriskinvesteringar. Det tror jag i grund och botten är lite farligt att göra exakt på det sättet. Och det får vi väl se hur det liksom utvecklas, men jag tror att man ska hitta andra sätt. Jag tror att politikens uppgift är snarare andra saker än det. Sen kan man tycka att många av de investeringarna i grund och botten kanske långsiktigt kommer att vara gynnsamma, men det där är lite farligt, och börjar Europa liksom röra sig dit så tror jag att det är dåligt. Det vi snarare ser är ju ett Europa som nu, och det tycker jag den här nya regeringen har ju liksom jobbat med hela tiden i EU-systemet, men liksom liknande rörelse Europa kanske kan förenas, är ju just att man måste nog sätta tillväxt främst, därför att det är det som långsiktigt gör att man kan liksom nå de här andra målen kring ett hållbart samhälle, kring liksom, de sociala välfärdsreformerna som jag tror alla i grund och botten tycker är bra. Då behöver man ekonomisk tillväxt, och Europa har halkat efter och vi har satt upp alla andra mål för det. Men jag tror att man måste sätta tillbaka tillväxt i förarsätet för att uppnå alla de här andra sakerna. Om man bara har politiker som fördelar välstånd på liksom de framtida möjligheterna att tjäna pengar, då tror jag att man kommer att hamna fel. Det kommer så att säga inte vara bra. Och det märker man när man är ute och träffar sina kollegor runt om i världen. Jag menar, när jag är liksom tillsammans med Mikael Damberg i Sydamerika, så är det klart, de är någon helt annanstans det här, därför att de vill komma i kapp och de vill ha tillväxt, och det är det allra viktigaste. Länder som har hög tillväxt har också råd med det här andra. Så att jag tror att i grund och botten så tillväxt i förarsätet kommer att göra att vi kommer att nå de här andra målen också. Men du måste ju se att fördelningen hänger ihop med tillväxten. Jag menar, apropå den internationella diskussionen, jag menar OECD, IMF, alla de här internationella institutionerna. Ja, men du fick då låta som att det var en motsatsställning mellan tillväxt och att fördela välstånd. Alltså, fördelar vi välståndet på ett klokare sätt så kommer det också främja tillväxten. Inte du skapar arbetstillfällen för fler, det stärker efterfrågan i ekonomin, och vi slipper få den här effekten av att liksom kapital bara läggs på hög. Här har vi väl en evig motsättning i ideologi kanske och idéer, jag vet inte. Men vi hade någon fråga från publiken också. Eller? Ja, ja. Tillbaka till det här med fonden. Så att säga. Vi är ju, min fråga är främst gått till Magnus där, huruvida man kan säga att... Daniel. Ja. Att svenskarna är så risktagande så att säga. Man har sina bolån med rörliga räntor. Vi liksom investerar i aktiefonder, hushållen då. Och man kan väl säga då att när man tittar på antalet ISK-innehavare så har de flesta av dem aldrig upplevt en riktig nedgång. Alltså en riktig nedgång. Covid var ju liksom en krusning jämfört med hur det var på 80-talet där. Och man är inne och belånar och allting bara går uppåt, uppåt, uppåt. Och det är klart, man kan ju också då säga att ISK har varit en väldigt skattemässigt fördelaktigt att ha det. För när det vänder neråt sen så kommer skatten kommer fortsätta ticka in samtidigt som man ser sitt samlade kapital minska. Vi vet ju också att världen är väldigt fragil idag.
Vi har Mellanöstern, men vi har ju Ryssland. Vad kommer de göra? Vi har också Kina mot Taiwan. Vi vet, de har uttalat att de ska liksom införliva Taiwan i Kina. Kan man säga att hushållen kan bli för exponerade mot en marknad som kan röra sig ganska snabbt om det skulle hända någonting? Ja, alltså det korta svaret är väl ja. Särskilt när det gäller banksektorn och banksektorns utlåning så är den speciell. Bankerna tar på sig risker som sen samhället riskerar att behöva ta ansvar för. Därför har ju bankerna en speciell reglering. Så det är klart, och där kräver vi av bankerna att man både ha en affärsmässighet i sina riskbedömningar när man ger lån. Men den svenska krislösningsmekanismen som vi hade för 30 år sedan, vi tog över ägandet. Vi inte bara stöttade bankerna så att inte betalsystemen skulle falla isär, utan okej, ni har haft en chans, nu är det kört för er. Vi tog över Nordbanken. Det är ungefär, alltså det är ett av de sätten vi kan göra. Det andra när det gäller, alltså jag tycker man ska ha ändå respekt för människors beslutande över sin egen ekonomi. Det, som du säger, det kan mycket väl vara så att ISK-sparande som hela tiden beskattar löpande inte blir lika gynnsamt om vi inte har samma liksom, kursuppgångar och liknande. Och då är det väl rimligt att vi kommer se ett utflöde ur ISK in i andra sparformer eller att man konsumerar. Så att det är klart att, och det... Och när sen i sista då, när de här pratar om Kina, Ukraina, Ryssland, när hela världen blir sämre, det blir dyrare för alla, då finns det ju bara förlorare. Och sen och där, det är ju den typen av existentiella hot, och när det gäller Ukraina, Ryssland och kanske Kina, det verkar inte riktigt som att många har insett eventuellt den dimensionen. Om man tittar på hur mycket pengar som har getts i försvarsupprustning och liknande. Så att det är... Ja, men i grund och botten, jag är väldigt positiv till lån. Skulder gör ju oss möjligheter att göra saker som vi annars inte hade haft möjlighet att göra. Men vi behöver dem. Så att vi kan hamna där att vi har en för stor exponering. Just nu verkar vi inte ha sådär jättemycket överdriven risk i den typen av exponering, skulle jag säga, när vi tittar på makro och så. Men, och bankernas egna beräkningar. Men det... Så att det Nej, kort bara. Det finns ju mer kända citat på det temat, så jag ska inte göra mig till tolk för det. Men samtidigt är det ju så att skulle det gå väldigt dåligt på liksom svenska och europeiska aktiemarknaden över lång tid, då har ju hushållen också andra problem som jag tror man ska prisa in mer än bara exponeringen mot detta. Så att jag tror att de sakerna hänger ihop. Och det finns liksom ingen riskfri värld, även om vi tänker det. Jag tror att många som har vuxit upp liksom på senare år, de har inte upplevt stora liksom rörelser på kapitalmarknaderna, dyra huslån och så vidare. Vi har levt i en del av världen med liksom relativt stor säkerhet och trygghet vad det gäller liksom externa hot och risker. Det är liksom inte normaltillståndet i mänsklig historia, utan det får man ju liksom, man måste vara rustad för de andra eventualiteterna. Det är väl det vi ser nu. Det många har tagit för givet, det vill säga att man lever i någon form av evig fred och frihet och bara rättigheter utan att koppla det till skyldigheter för att upprätthålla detta. Det är liksom mer existentiellt, men jag tror att det måste man återknyta till när man också tänker risk. Alla de här sakerna hänger ju faktiskt ihop. När jag växte upp, det var ju liksom, och jag tror att alla generationer har sin, men då var ju liksom det stora hotet var ju kärnvapenkriget som inte när, liksom, eller inte om utan när det skulle inträffa. Och sen har vi kommit in där liksom man har haft mer av trygghet i detta. Och det är klart, de sakerna hänger ihop. Så att jag tror det går inte att frikoppla hushållen från de typer av externa risker. Så att säga. Det är bra om det går bra. Så. Du har en till fråga. Jag tänkte på att jag pratar om det här, just att ISK-sparandet skulle minska konsumtionen. Minska konsumtionen. Ungdomar idag vill dricka via ISK. Det känner jag lite så här anekdotiskt bevisföring. Jag ser inte riktigt att det är så, utan att man inser att kanske det blir väldigt svårt i längden att bli ISK. Man betalar ett lång tid på nästa inser. Men så alltså, undrar jag över det här med konsumtionen. Om vi ser på de stimulanser som har gjorts genom åren, ser man att konsumtionen har minskat historiskt sett när sådana stimulanser genomförs för privata sparare? Är det verkligen en gångbar tanke att det skulle minska konsumtionen? Jag tror inte att konsumtion, det är något man bara gör.
När det gäller jobbskatteavdraget som har varit den största förändringen i svensk finanspolitik i modern tid och efter skattereformen, så är det klart att den har ju framförallt ökat inkomsterna för låg- och medelinkomsttagare. Så det är klart att det där det är ju den, och de brukar konsumera det mesta av det här. Så att, när det gäller beskattningen av kapitalinkomster och företagande, så är det är ju de som anställer folk. Jag har till och med så att säga en premie i det fåmansbolagsregelverket att du får en lägre skatt om du betalar ut lön och anställer. Det är ganska fiffig konstruktion egentligen. Alltså knyta en morot i skattesystemet till jobbexpansion, och då anställer man ju folk som kommer att konsumera och dessutom betala skatt. Så det skulle jag väl ändå säga, det är de stora, liksom, stora mönstren när det gäller konsumtion och skatteförändringar som vi kan se. Finanspolitiska rådet räknade ju på sysselsättningseffekter av det här senaste förstärkta jobbskatteavdraget och kom fram till att det skulle vara en offentlig finansiell kostnad på 2 miljoner per år och person i arbete om regeringens egna sysselsättningsprognoser av reformen slog in. Så det är ju väldigt dyrt. Alltså det är ju 6 årslöner för en undersköterska. Men för att komma till din fråga. Ja, precis. Nej, men för det har vi ju, det vet jag att du hade i din förbeseende på det här seminariet, vi har haft spartvång till exempel, ja, som en faktisk åtgärd. 79. Så att jag menar, det är inte nytt liksom att tänka i det makroekonomiska tänkandet att man använder sig av olika instrument för att styra efterfrågan i ekonomin, både genom att uppmuntra eller kräva, som det var då, sparande eller uppmuntra till konsumtion. Så att det är ju väldigt gängse att liksom efterfrågan har en stark del i prisbilden och så. Sen så är inte det hela förklaringen. Jag håller med dig att vi kan ju inte liksom låta bli att konsumera mat, el, boendet och så vidare. Det är ju saker som vi måste betala. Det har ju varit väldigt tydligt nu under de här inflationsåren att de här teorierna om att det bara är efterfrågan som styr inflation inte räcker hela vägen. För att vi har inte riktigt den konsumentmakt som vi har tillskrivits i de traditionella modellerna. Och det är därför som det här frågan om statens ansvar också kommer in. Och nu har vi en diskussion om kärnkraft som ett svar på detta. Det är säkert bra, men vi kommer inte kunna lösa prissättningsproblematiken och de här volatiliteterna enbart genom ökad produktion av el. Utan vi måste också fundera på hur ska vår elmarknad se ut i framtiden för att vara mer förutsägbar för hushållen. Sen tror jag kort och lång sikt spelar ju roll. På kort sikt allt annat lika. Om jag sätter av mina pengar på ett sparkonto eller liksom investerar i en aktie, så på kort sikt så minskar ju konsumtionsutrymmet. Allt annat lika om jag hade kunnat konsumera dem. Men på längre sikt så är det klart att så kan det skapa andra effekter för ekonomin. Jag brukar säga när man tar emot skolelever på riksdagen, liksom ett av de enklaste ställena att spara på för att liksom göra en kortsiktig besparing som ingen skulle märka i princip. Det är ju liksom halvera pengarna till svenska skolan. Det skulle liksom ingen märka. Så brukar jag säga, förutom ni i rummet. Liksom, som skulle liksom ha dubbelt så stora klasser. Och lärarna skulle kanske inte tycka att det var jätteroligt. Men så här, totalt sett för ekonomin så skulle det liksom inte hända jättemycket. Vi skulle kunna använda pengarna på kort sikt mycket, mycket mer effektivt. På lång sikt vore det ju fruktansvärt dålig idé. I en värld där kunskap kommer att bli bara viktigare och viktigare och viktigare. Så det tror jag man ska ha med sig. Och då är frågan, när är det rätt och fel att göra de här reformerna? Jo, men det är alltid rätt, tänker jag, att göra reformer som är bra på lång sikt. Det skulle ju vara bra om vi hade tillgångsregister så vi också kunde utvärdera de här reformerna. Ja, så ni kan införa förmögenhetsskatt sen. Man ska ju rimligen inte vara emot kunskap. Okay. Om man inte har bättre argument för sin sak så ska man nog... Alltså det är roligt att det finns så mycket kvar att prata om. Jag tänkte faktiskt avrunda lite här. Om ni är någon som har väldigt pockande frågan så får ni passa på att ställa det utanför. Förmögenhetsskatt. Det här egentligen då med produkter. Och innovativt, vi säger 40 år från industrin och att säga att i USA så ser man rätt stort kvinnor att vi har mer försäkring att handla med folkhälsa. Det har ju med att göra med den här tjänstskatten som vi har kvar i USA kan ha träffat tillbaka. Vilket har fått fart på börshandel och hållbar svarar ut väldigt snabbt. Ser ni då från, nu har vi ISK, det är beloppet, det är ett innehållsplaner. Finns det något annat i, om nu förmögenhetsskatten sänktes skulle införas, man skapar sparande lösningar för ETF till exempel. Där som för spararna då, de får ju mer avgifter av sina produkter. Det är kraftigt. Alltså, vi pratar inte om de svenska genomsnittsavgifterna på en svensk aktie. Utan alltså, vi får ner 80% på den. Men det tror jag att du bara kan ha fått.
gemene man också att få igång den här debatten också om situationen. Det är något. Mitt fondbolag, vi jobbar både med ETF och vi jobbar med aktier och allt. Det är det som jag kallar för de gammaldagsa fonderna. Och det där är också en distributiv fråga i distributionsstrukturen i Sverige. Får jag ändå bara säga, jag tror att om vi går in på beskattning och utdelningar, alltså vi gillar låga avgifter också, vi har ju rätt låga och de funkar. Men för att bara avbryta det, för jag tror att den blir lite detaljerad om vi ska gå in på utdelningsskatten och kopplat till ETF här. Förlåt att jag gör det, men vi kommer tillbaka till de här frågorna. Vi har ju en utredning som jobbar mycket med skattefrågan och också med just den här skattebefrielsen för Sverige-registrerade fonder vad gäller utdelningar, som vi hoppas, Sandra, väldigt mycket på att det ska komma fram några bra lösningar och sitta med utredningen. Ja. Men förlåt att jag avbryter det här. Men jag tror... Nya produktinnovationer och fondindustrin. Det är viktigt. Också gynnet sparande. Ja, men det är jättebra. Där finns ju ett område som växer. Maria, en kort tal. Hej, Maria heter jag, kom från Maria. Jag skulle bara vilja säga till slut det här med unga och sparande. När allemansfonderna kom för 40 år sedan var jag väldigt ung. Och jag konsumerade massor. Jag önskar idag att jag hade tagit lite av den konsumtionen. Jag ska inte moralisera. Jag vet inte om jag själv vad jag ska placera mig själv. Är en slags ålderskris. Är jag ung? Jag vet inte. Är jag etablerad? Jag vet inte. Ja. Men jag tror... Tack Maria. Jag kan säga, tiden är ens bästa vän. Och det är väl fantastiskt om unga idag tänker att det är bra att ha... Ja, men gärna både och. Gärna både och. Gärna inte istället för... Stort tack för att alla kom idag. Och jättestort tack till er. Och jag hade tänkt att lämna över någonting, men nu står jag här med tomma händer. Men i alla fall, jag vill bliken och för vår del då, tackar jag jättemycket för att ni var här.